Ditt företag för från ord till verkstad, hur svårt kan det vara? Varsågod. Ja, det kan man verkligen undra. Hur svårt kan det vara? Ja. Hej allihop. Jag är då dagens norrländska inslag. Det brukar ofta CP ha när de har arrangemang, i varje fall minst ett norrländskt inslag. Så jag ska försöka bre på så mycket jag kan. Och implementationsfrågan, den känns väldigt aktuell för mig en sån här dag när jag står och tittar på min resplan då på morgonen. Och den ser helt perfekt ut. Det är perfekta övergångar mellan de olika flygplatserna och det ser allmänt perfekt ut. Så. Och efter 5 timmar då, fortfarande kvar på Umeå flygplats, så börjar man så fundera om det här, hur det kan vara så svårt att implementera en resplan på det här viset. Och jag tänker då försöka applicera den här implementeringsfrågan på psykiatriområdet en liten stund framöver här. Jag tänker börja med att berätta lite grann kring varför jag tycker att implementationsfrågan är så angelägen på just det här området. Och så tänker jag faktiskt sno rätt mycket kunskap från den internationella forskningen kring implementering av policy och implementering av evidensbaserade metoder, för att försöka tillsammans med er fundera på vilka komponenter det är som verkar ha betydelse för hur liksom den här relationen mellan det man först tänker sig som en metodik till exempel, eller en policy på psykiatriområdet, och den verkliga praktiken, eller i vilken mån vi faktiskt lyckas omsätta sådana här vetenskapliga program till en så här reguljär praktik. Så, ungefär det tänker jag prata om. Med lite exempel från pågående studier förmodligen. Implementering är ju ganska inne. Jag tycker det finns liksom en tydlig förskjutning att de här sista åren har man börjat prata rätt mycket om det. Till och med Socialstyrelsen börjar ge ut särskilda rapporter om implementeringens svåra konst. Så har man ju fått nys på att det här ändå är liksom ett problemområde. För skulle vi bara titta på hur vi i Sverige har formulerat till exempel politiken på psykiatriområdet, eller hur vi formulerar nationella riktlinjer när det gäller till exempel psykosociala insatser till personer med schizofreni, så tänker man sig att det där ser ju väldigt bra ut. Va? Samtidigt så vet vi att vi har en ganska hög krismedvetenhet i Sverige om att vi faktiskt inte får till det här i praktiken alla gånger. Och då kan det ju vara förstås angeläget att det här är några definitioner. Det finns egentligen två så här forskningstraditioner kring implementering. En som mer har varit intresserad av att titta på hur politik blir praktik. Och det här är lite mer så här statsvetare och samhällsvetare som har intresserat sig för. Så finns det också sen ett drygt decennium i varje fall en liten växande tradition där man intresserar sig för framförallt av så här implementeringen av evidensbaserade metoder till praktiken. Lite mer så att säga empiriskt driven forskning som försöker verkligen gå ner på detaljnivå och titta på vilka komponenter är det som verkar spela roll här. Definitionen av implementering ser ju lite olika ut beroende på vilken forskningstradition man ställer frågan till. Men det här är 2 exempel taffligt översatta till svenska. Frågan är ju då förstås, varför ska vi prata om det här? Jo, men det är liksom alldeles uppenbart att psykiatriområdet borde vara intressant för liksom att bedöma ur någon sorts policyimplementeringssynpunkt, eftersom det finns så himla mycket policy på psykiatriområdet. Alltså det här är psykiatriområdet är ett väldigt laddat politikområde. Det är ett område som man internationellt har lagt ner ganska mycket så här intellektuella resurser på att försöka formulera målsättningar och formulera liksom en ambitiös politik för att till exempel utforma insatser för människor ute i samhället som har stora konsekvenser av en psykisk sjukdom till exempel. I Sverige så har det där mönstret nästan ännu tydligare. Där har vi haft en oerhört tydlig statlig styrning av psykiatriområdet de sista decennierna. Vi har haft en stat som har haft en ganska stor ambition, som har drivit på de här frågorna, samtidigt som vi har haft ganska ofta kunnat konstatera att vi har haft ganska många lokala aktörer som har framstått som relativt passiva. Det här är en ganska intressant analys när man ser hur
den lokala nivån i Sverige har vant sig vid att staten alltid tillskjuter nya externa pengar och statsbidrag eller nya reformer på psykiatriområdet. De har faktiskt avlöst varandra sedan 70-talet. Och det finns en hel rad med policydokument på psykiatriområdet. Och därför tycker jag i varje fall att det är ganska intressant att titta på själva implementationsfrågan då. Alltså, vad har man haft för några strategier för att kunna göra verklighet av den här politiken? Avinstitutionaliseringsprocessen har ju pågått under många decennier nu. Man skulle liksom i korthet kunna prata om egentligen en första generation av avinstitutionalisering och en andra generation. Den här första generationen hade ju väldigt tydligt fokus på att reducera antalet vårdplatser, framförallt på stora mentalsjukhus i Sverige, och ersätta det med platser vid allmänna sjukhus då. Och som ett andra fokus också att försöka bygga upp någonting där ute i samhället som skulle kunna, så att säga, ersätta de här slutna alternativen. Och det handlar väldigt mycket om ganska stora gruppbostäder, det handlar om så kallade HVB-hem, och det handlar om oftast ganska skyddade verksamheter för sysselsättning. Idag så märker man internationellt att det finns en där man skulle kunna prata om någon sorts andra generation eller en andra fas av institutionalisering, där man än mer försöker hitta av alternativ för att verkligen kunna ge stödet ute i samhället, kunna reducera de här barriärerna mellan mer institutionella sammanhang och det riktiga samhället. Det finns också ett ökat fokus, som ni vet, på återhämtningsinriktade ansatser. Och det finns också faktiskt nu, nowadays, liksom lite kunskap att basera arbetet på, oftast kunskap som har börjat allt mer förpackas i termer av metoder, modeller och olika program. Så en viktig del i den här senaste fasen av avinstitutionalisering handlar ju om kopplingen till den här evidensrörelsen, där man ju då allt eftersom har byggt upp en kunskap och utvärderat olika typer av arbetssätt för samhällsbaserat stöd till personer med psykiska funktionsnedsättningar, som idag innebär att man kan säga att vi har en, åtminstone jämfört med för några decennier sedan, en ganska imponerande bas av kunskap om framgångsrika och mindre framgångsrika strategier för samhällsbaserat stöd. Och de här förpackas, som de är oftast då anglosaxiska, de förpackas ofta, som ni vet, med tre bokstäver, IPS och ACT och gud vet allt, men oftast ser det ut så, och det finns programtrohetsskattningar som är kopplade till de här programmen. Och i Sverige kan man säga att det senaste viktiga bidraget är ju att man också från statens sida, i det här fallet då Socialstyrelsen, i nära samarbete med en rad olika intressenter, har försökt förpacka den här kunskapen i form av nationella riktlinjer. Som man ju då använder som en styrstrategi för att ni där ute ska veta vad det är för några typer av insatser som har stark evidens eller som rekommenderas i hög utsträckning, eller att identifiera arbetssätt som man ska undvika att använda i sin praktik. Och det är klart att implementationsfrågan blir ju intressant här. Nu har vi har de här riktlinjerna, och hur får vi till det här då? Vad är det som krävs för att vi ska kunna använda de här evidensbaserade metoderna i våran vardag? Ja, så det är egentligen två steg, kan man säga. Dels måste vi hitta, om vi nu ska fokusera på det här med att arbeta med så här effektiva insatser och effektiva metoder. Så vi måste förstås identifiera den här metoden först, va? Så man kan säga att det ena steget handlar om att identifiera en effektiv metod och sen implementera den på ett effektivt sätt. Brister i någon av de här punkterna så blir det förstås det här projektet betydligt svårare, va? Alltså, hittar vi av en ineffektiv metod som vi implementerar på ett effektivt sätt, så ja, jag vet inte hur mycket värt det är, va? Man kan ju också tänka sig att man hittar av en, och det är väl ganska vanligt att man hittar av en effektiv metodik, men man implementerar den på ett ineffektivt sätt, vilket gör att det blir ungefär som viskningsleken, va? Att slutprodukten på andra sidan liksom är nästan vanställd, va, jämfört med själva originalviskningen. Va? Om man tittar på hur den här implementationsforskningen hur de ser på det här med implementeringsarbete, så
tror jag att man kan konstatera efter decennier då av forskning att det finns liksom olika förhållningssätt. Om ni tänker att man levererar en nationell riktlinje på en specifik metodik eller en intervention och säger att nu ska ni arbeta i enlighet med någon typ av familjeintervention till exempel, som ju lyfts fram i de här senaste riktlinjerna. Så kan man ju tänka sig att man skulle ha en ganska avslappnad hållning och tänka sig att det här löser sig självt. Vi sprider den här rapporten till våra medarbetare och vi kanske arrangerar någon utbildning där vi bjuder hit någon hotshot som får prata om det här, och sen börjar folk puttra på med den här praktiken. Men erfarenheten från implementationsforskning internationellt är att det kräver en väldigt aktiv hållning. Alltså man kan alltså inte sitta passivt och tänka att det här bara händer, att den här implementeringsprocessen bara sker av sig självt, utan man måste gå in väldigt aktivt i en sån här process. Och ni ska få se, ni kommer att märka det när ni tittar på de här komponenterna sen, som kan sammanfatta den här forskning som finns tillgänglig idag. Det man ska komma ihåg när vi nu kommer att titta på de här komponenterna för en effektiv implementering, det är att man ofta brukar lyfta fram att de är kompensatoriska. Man kan ju bli deprimerad om man tittar på den här långa listan på vilka delar som behöver vara på plats för att man på ett effektivt sätt ska implementera en effektiv metod. Man bör komma ihåg att man kan faktiskt kompensera för komponenter som man inte får på plats med andra komponenter. Vi kan ju se om vi kan illustrera det här på något konkret sätt när vi kommer in på de här exemplen. De är alltså kompensatoriska. Det finns ju förstås en bortre gräns för hur mycket man kan kompensera, men det är en viktig grundhållning, tror jag. Jag har gjort lite olika sätt när jag har pratat om det här. Det finns en del såna här referenser som alla brukar luta sig mot de här sista åren. Det finns några, den här Dean Fixen och hans kollegor från USA som har gjort några såna här kunskapssammanställningar som framförallt Socialstyrelsen är väldigt förtjust i att referera. Men jag tycker det här är nog så bra. Det här är ett väldigt ambitiöst arbete där ett gäng forskare försöker sammanfatta den befintliga litteraturen kring implementering av metoder på det så här människovårdande området. Och man försökte titta på och identifiera de olika så här ramverken som fanns internationellt. Som, alltså ramverk, alltså där man försöker i sin tur sammanfatta befintlig forskning. Så de gjorde en väldigt ambitiös forskningsgenomgång där man i slutändan då hade ungefär 25 olika så att säga, vetenskapliga ramverk för implementering. Och ur det så vaskade man fram då ett antal steg. Så det här verkar vara det som forskningen är överens om är viktiga steg och viktiga komponenter för att kunna få till den här processen. 4 faser och 14 steg för att vara exakt. Jag tror jag börjar med själva huvudpoängen från den här sammanställningen. De kallar ju det här för Quality Implementation Framework. QIF, 3 bokstäver. Ja, det som är intressant tycker jag med den här sammanställningen, och det kan ju få en att bli lite orolig, inte minst när man tittar på hur man i Sverige har försökt implementera arbetssätt, inte minst via statliga initiativ, det är att de allra viktigaste stegen för implementering, de sker innan man liksom har börjat med själva verkstaden. Så om ni nu tänker att man ska implementera, ja, en sån här metod som vi har tittat ganska mycket på både här i Skåne men också nationellt, nu senast här jag och Ulrika Beijer, men också jag och Bengt har ju tittat lite grann på ACT som en annan sån här metodik. Men IPS är ju en sån här kronjuvel i de nationella riktlinjerna. Individual Placement and Support, 3 bokstäver, handlar om stöd till anställning för personer med svår psykisk sjukdom. En i högsta grad evidensbaserad metod som får de starkaste rekommendationerna i de här riktlinjerna. Okej, så innan man börjar ge Kalle och Stina, som då skulle kunna vara deltagare eller klienter i en sån här verksamhet, så finns de allra viktigaste stegen för att man på lång sikt ska kunna få till en verksamhet som finns kvar på ett stabilt sätt i reguljär verksamhet och som kan fortsätta att erbjuda klienter det här stödet. Jag tror problemet ganska ofta, jag tänkte ju på den här IPS-satsningen som vi har tittat på, det som ju, jag tror jag kommer tillbaka till den sen också.
Det var att den implementerades via ett stöd från Socialstyrelsen där man då gav ut medel för att stödja ungefär 30 projekt runt omkring i Sverige för att starta upp en IPS-verksamhet. Till saken hör att allting gick väldigt snabbt på nationell nivå. Så man skickade ut det här underlaget där man sa att nu kan kommuner söka för de här projekten ungefär, jag tror, en månad innan deadline. Så man gav egentligen kommunerna och landstingen, och man förväntades ju samarbeta och rigga det här tillsammans med egentligen både Arbetsförmedling, Försäkringskassa, landsting och kommun. En månad att förbereda sig för det här. Och få se nu då, om nu de allra flesta stegen här ligger innan, och ni ska få se hur de ser ut, så börjar man ju misstänka att det här är ju inte allt så himla lätt en sån här gång, va? För man förväntas ju egentligen genomföra de här stegen innan man då egentligen söker pengar och innan man får chansen att anställa folk och komma igång med sin verkstad. Om vi börjar då med den här första fasen som man säger är väldigt central, så är det alltså själva som kontexten eller sammanhanget för den här implementeringen. Och ett första steg är ju förstås, behöver vi det här? Och så behöver vi det här. Och behöver vi det här? Det är en ganska relevant fråga i Sverige, eftersom man ofta har erbjudits insatser från nationellt håll. Ett sånt här bra exempel tror jag från psykiatriområdet kan handla om de personliga ombuden till exempel. Jag vet inte om ni minns det, när man implementerade personliga ombud nationellt. Det var ju först en försöksverksamhet på 10 orter i Sverige, eller 6. Det omvandlades sen till en nationell satsning där statsbidrag betalades ut i de kommuner som ville driva personliga ombudsverksamhet. Jag är inte säker på att alla kommuner verkligen tänkte efter alla gånger. Så är det verkligen något som vi har behov av? Innan man, jag tror det finns en ryggmärgsreflex att söka pengar från Stockholm. Liksom om det finns stimulanspengar att få tag på, så gör man det. Det är en naturlag. Va? Man har någon sorts förväntan också från kanske sina väljare eller sin lokala opinion att det är klart att man ska ta chansen. Va? Behöver vi det här och varför gör vi det här? Och det kan ju räcka med att man börjar fundera på vad har vi sedan tidigare? Täcker vi av de här behoven redan sedan tidigare? Eller finns det ett behov som inte är tillgodosett som vi kan fylla med just den här typen av insats? Så man måste börja diskussionen där. Bedömning av passform är en annan sån här sak, och den är, tycker jag, särskilt intressant när vi pratar om de här trebokstäversprogrammen som ju ofta då är utformade i en anglosaxisk miljö. Man kan säga att vissa särdrag finns det ju faktiskt för de skandinaviska länderna, eller i det här fallet då kanske för det svenska välfärdssystemet. En sån specifik punkt handlar om att vi faktiskt har gjort en poäng av att fördela ansvaret mellan välfärdsaktörerna i Sverige. Vi har ett ganska sektoriserat välfärdssystem, skulle man kunna säga, där vi då framförallt fördelar ansvar mellan landstinget och kommunerna. Problemet med en del av de här metodikerna är att de är integrerade modeller. Alltså de bygger på att man låter de här insatsområdena flätas ihop, integreras. Man förväntas till exempel i IPS-verksamhet förmedla, alltså integrera det psykiatriska stödet med den här arbetsrehabiliteringscoachningen. I ett ACT-team till exempel så förväntas man faktiskt integrera egentligen rubbet av insatser som de här personerna med väldigt stora komplexa behov behöver. Och det här ställer ju frågan, har vi rätt passform på den organisation som vi sitter i för närvarande? Alltså, vart passar den här typen av insats in någonstans? Finns det någon uppenbar mismatch med det befintliga vård- och stödsystemet eller den befintliga lokala organisationen? Så det är också en väldigt viktig fråga. Och jag tror att tittar man tillbaka till exempel på de här första, för ni som var med 96 när man implementerade psykiatrireformen i Sverige, så var det också 3 år där man egentligen pumpade ut stimulanspengar till kommuner och landsting för att bygga upp ny verksamhet som skulle svara upp mot det här förtydligade kommunala ansvaret framförallt. Och många gånger så byggde man ju upp det där med en projektorganisation som låg ganska frikopplad från moderorganisationen. Och man ställde egentligen inte frågan om den här passformen förrän de här 3 åren hade gått. Och på ganska många ställen så upptäckte man att det fanns ingen naturlig plats att placera de här insatserna eller verksamheterna i de ordinarie strukturerna. Och det här bör man försöka undvika genom att ta upp den här diskussionen ganska tidigt, innan själva implementeringen. Ja, läget, eller läge nu att genomföra en sån här
satsning. Jag kan tänka mig att en ganska vanlig orsak till att kanske vara lite fundersam kring det är förstås omorganiseringar. Och de händer väl kanske till och med här i Region Skåne nu och då. Att man gör om sin organisation, och då behöver man ju fundera på i vilken mån stör det en sån här typ av process. Det är väl ett sånt exempel. Och så också funderingar på lokala anpassningar. Och här finns det också en internationell diskussion förstås som handlar om de här metoderna, de här evidensbaserade metoderna. I vilken mån får man vara inne och peta i de här metoderna? Hur långt från liksom originalmodellen får man gå när man utformar alltså en svensk variant av de här programmen? Och det där är egentligen det är en levande diskussion. Det finns inget rakt svar på det. En del har en ganska tydlig hållning, till exempel Socialstyrelsen i Sverige, att programtrohet är någonting av Gud givet gott. Va? Alltså det ska alltid vara målsättningen. Alla avsteg från originalmodellen är potentiella problem. Jag ser det inte riktigt så. Jag tror att man ska man helt krasst tänka i termer av överlevnad till exempel för såna här typer av verksamheter, så tror jag att man måste acceptera en ganska hög grad av lokal anpassning. Så finns det alltid en del nyckelkomponenter som man inte får vara peta i, för att då kommer de här modellerna tappa i effekt för den enskilde. Men det där gäller ju att man liksom reflekterar kring. Okej, okay. Vi har några till såna här innan implementeringsfaktorer. Det där är en ganska svår punkt för oss. Hur gör man för att skapa en sorts positivt implementationsklimat lokalt? Det är ganska välbeskrivet det här i forskningslitteraturen, men å andra sidan så är det ganska svårt att ta på. Va? Men man lyfter alltså ofta upp värdet av att man har en gemensam känsla av att det här är bra, det här behöver vi, och vi känner en entusiasm inför att genomföra det här. Man kan underlätta en sån process genom att man identifierar och får tag på på nyckelpersoner som kan vara drivande i den här processen, och framförallt av nyckelpersoner som kan den här metodiken, som kan de här arbetssätten. Man brukar prata om champions här. Man kan behöva en champion som kan få vara någon sorts talesperson för en verksamhet lokalt, som kan övertyga personer i den lokala organisationen över och beskriva de här insatserna. Ibland får man ju tänka, rent krasst i ett svenskt sammanhang, att man behöver kanske plocka in sådana champions externt. De finns inte alltid i den egna organisationen. Så kommer vi till två sådana riktiga, som man brukar säga, core components, nyckelkomponenter här. Och nu börjar vi ju närma oss verkstad snart här, för nu ska vi rekrytera personal till de här verksamheterna, som ska leverera det här nya arbetssättet. De bör ju förstås vara smittade av den här entusiasmen, de bör ju förstås vara förmedlare av det här positiva implementationsklimatet naturligtvis. Det man säger i forskningslitteraturen är väl, för att förenkla en aning, det är väldigt viktigt med en medveten rekrytering. Alltså slarva inte med rekryteringen, utan försök på ett medvetet, ambitiöst sätt hitta rätt person för just de här arbetssätten. Ja. Det låter jag, men det gör vi väl jämnt, men det gör vi ju inte jämnt. Tittar vi på, återigen, vi backar bandet 20 år till psykiatrireformens genomförande, så vet vi att man satte igång väldigt mycket ny verksamhet, framförallt i kommunal regi, genom att flytta om personal. Alltså man omplacerade personal till verksamheter utan att egentligen matcha kompetens med det man förväntades göra i det här nya sammanhanget. Framförallt när det gäller att jobba med avinstitutionaliseringsarbete, börja arbeta med idén om att kunna stödja människor i väldigt öppna former. Det kan vara ganska komplicerat för personal som har jobbat i slutna former i många, många år. Så det här bör man ju vara väldigt medvetna om när man gör en sån här typ av rekrytering. Man brukar ofta prata om, när det gäller såna här rekryteringspunkter, om att försöka hitta rätt typ av social arkitektur, brukar man prata om. Alltså att försöka sätta ihop det här teamet på rätt sätt. Så det handlar ju som inte att ni ska hitta liksom 11 Ronaldo i laguppställningen. Det skapar en obalans. Det måste ju vara outhärdligt, tror jag, för övrigt. Men man behöver balansera laget på rätt sätt, och lagdelarna. Man behöver någon sån här trygg defensiv spelare. Man behöver förstås en bra target player i mitten och så vidare. Så den typen av balans är ganska viktig när vi pratar om ett mer teambaserat arbete. Det låter ganska självklart, och det är sånt där som man också konstaterar i forskningen, att det här,
är ingenting man ska ignorera. Och träning och utbildning av personal, förstås i den här metodiken såklart. Det man brukar lyfta fram är ju också då betoningen på training, alltså på konkret så att säga, träning av det här arbetssättet. Man skulle kunna förenkla så att säga, inte för mycket teori. Alltså försök närma er det här praktiska liksom, handlaget i liksom det här arbetssättet. Och här behöver vi ju champions förstås. Här behöver vi ju personer som kan den här metodiken. Okej. Vi är inte framme än till implementeringen här. Det är några punkter till. Det här har blivit en liten, jag tror det är liksom en liten trend de sista åren i den här forskningen, att man har börjat bli väldigt upphetsad över det här med implementationsteam, pratar man om. Av någon anledning, men alltså man har sett att det verkar vara en ganska viktig plattform att utgå ifrån. Och jag tror att implementationsteam kan vara lite olika saker. Va? Vi är ju vana, tror jag, till varje projekt som vi startar upp och driver, så brukar vi ha en projektgrupp, eller en ledningsgrupp, eller en samverkansgrupp, eller en referensgrupp, eller vad det nu kan heta. Poängen är väl kanske att sätta ihop ett sånt här forum på rätt sätt, då, med en tydlig ansvarsfördelning, med ledningspersoner, med personer som kan den lokala kontexten och personer som är duktiga på just implementerings, liksom metodik och på den här arbetsmetoden som man förväntas implementera. Så det kan ju låta ganska exklusivt och kostnadsdrivande, kan jag tycka, vid den här första anblicken. Jag skulle vilja ha lite mera empiri på det här för att se att den här typen av koncentration verkligen gör sån skillnad. Men det kan ju vara liksom åtminstone en poäng att tänka på att man behöver ha ganska nära tillgång till lokal kunskap, kring kunskap om metoden, kring kunskap om implementering som hänger med i den här processen. Å andra sidan så har vi sett ganska många exempel på att man kan rigga såna här grupper ganska ambitiöst under en projektperiod och sen försvinner den här gruppen efter att de externa pengarna tagit slut, till exempel. Man behöver basera den här processen på någon typ av implementeringsplan. Nu blir det verkstad här. Så nu börjar vi gneta här då med de här arbetsmetoderna. Och här kan man ju säga att det vi vet är behovet av tekniskt och administrativt stöd. Rigga inte projekt där man har en massa sådana administrativa och tekniska hinder som försvårar arbetet. Fastna inte i dubbla dokumentationssystem. Fastna inte i frågan om att man inte har leasingbilar så att man kan köra ut till sina klienter. Ja, sådana typer av väldigt brutalt konkreta frågor behöver man ha en lösning på. Sen brukar man lyfta fram då värdet av att man har såna här punkter i processen där man kan stanna av och reflektera, oftast med hjälp av handledning, att titta på vart man befinner sig i den här processen. Ett sätt som vi har upptäckt nu när vi håller på med en del studier kring just implementering av de här riktlinjerna är ju att de här programtrohetsskattningarna som finns till en del av de här metoderna kan vara ganska vettiga att ha, åtminstone som diskussionsunderlag. Så man kan se, vart befinner vi oss någonstans nu? Vår praktik, hur ligger den i förhållande till originalmodellen? Vilka avsteg har vi gjort? Vilka delar är det som vi jobbar väldigt bra med i förhållande till den originalmodellen? Oavsett vad vi tycker om det här med lokal anpassning, så kan det vara liksom en bra grund för att diskutera och skapa en medvetenhet kring de arbetssätt som man nyttjar. Ja, och någon sorts feedbackrutin, så att man får helt enkelt feedback på det man gör kontinuerligt i den här processen. Ja, och så blir det plötsligt brutalt kort här. Ja, okej. Nu har vi gjort det här i 3 år. Vi har hållit på med IPS. Ja, men då konstaterar vi, ja, men då måste vi lära av erfarenheterna. Och det kan man ju tydligen göra på väldigt många olika sätt förstås. Men man kan inte bara släppa det. Va? Man måste ju ha någon typ av ambition att faktiskt ta hand om det här som vi har sett. Och det bygger på att vi också dokumenterar arbetet. Vi har de här feedbackprocesserna som gör att vi har chansen att verkligen sitta med en bank av erfarenheter efter det att krutröken har lagt sig efter en projektperiod, till exempel. Ja, men hur svårt kan det vara? Det är ju som bara att köra. Det här är ju, man hade ju kunnat, det här är ju ganska konkreta punkter. Det är lite intressant liksom att man faktiskt, så kan man säga, ja, men hur mycket evidens finns det för de här specifika punkterna? Och där försöker även de här författarna
att göra en liten gradering av vad som egentligen är liksom det här, de här tyngsta punkterna. Här kan man väl grovt säga då att det här med rekrytering, utbildning och administrativt tekniskt stöd, det, där har vi ganska solid data på att det här får man inte fuska med. Sen är det lite svårare att egentligen evidensgradera till exempel ett gott implementationsklimat. Det är ganska svårt att operationalisera hur man ska, liksom ska mäta det. Va? Men det här kan ju vara någonting att ta med sig. Sen är det ju helt krasst där att gå hem och gör allt det här och så kommer ni ändå upptäcka att ni står där och det blir ändå inte som ni har tänkt det. Va? Jag skulle ha SAS-personal här framför mig nu som får höra hur de tänkte med det här oljefiltret då i morse på den där 737-an. Och då är det ju så att det finns ju andra faktorer. De här faktorerna som jag pratar om nu, det handlar ju rätt mycket om faktorer som den egna organisationen, som projektledare, som teammedlemmar i ganska hög utsträckning kan påverka. Men då behöver vi komma ihåg att en sån här typ av implementeringsprocess, den påverkas av en massa andra faktorer som finns runt omkring, va? Omvärldsfaktorer av olika slag. De här faktorerna som jag har exemplifierat med här, det är ju bara några faktorer som ligger mycket närmare politikernas liksom, och statens ansvarsområde och räckvidd. Sen finns det ju förstås attityder i samhället, det handlar om allmänhetens opinion, det handlar om när det gäller IPS så handlar det om konjunkturläge till exempel. Men finns det möjlighet att få ut personer med funktionsnedsättningar i arbete när medelsvensson är arbetslös? Så det är klart att det finns sådana typer av faktorer som ju kommer in ganska brutalt och påverkar hur väl vi kan implementera en metodik till exempel. Men det här är några exempel, och det här är baserat på Hill & Hope, två sådana här policy-implementeringsforskare i världsklass kan man säga. Och de brukar grovt säga att det handlar ju förstås om hur själva policyn, för alltså hela politiken är utformad. Vi kan gå och titta på den här prio-handlingsplan för psykisk ohälsa 2012-16 och titta på vad är karaktären på den här policyn. En sån här svensk specialitet är att vi ofta har en policy som är ganska vid och ganska vag och som kan vara ganska liksom, svår att liksom, översätta till konkreta handlingar. Jag jobbade några år på den här nationell psykiatrisamordning, om ni minns det, som tillsattes efter mordet på Anna Lind. Och vi hade tror jag 4 sidor med direktiv för vad vi skulle göra. Och i själva verket var det egentligen så att upprinnelsen handlade om att Anna Lind hade blivit mördad. Och några ytterligare våldsdåd hade rivit upp och ställt frågan, okej, hur gör vi för att vi ska undvika situationer där personer med svår psykisk ohälsa begår våldsdåd? Men vi fick ju direktiv som handlade om att titta på utveckla grundskolans förebyggande arbete kring psykisk ohälsa. Och, ja, så man tankade liksom in alla typer av frågor som hade någonting med psykiatriområdet att göra. Och det där är ju en del av policyns karaktär som ju påverkar implementeringen också. Hur satsningar formeras spelar roll. Det spelar roll till exempel att Socialstyrelsen när det gäller det här IPS-projektet bara gav pengar till kommunen för att implementera IPS. När hela den här metodiken internationellt oftast ligger inom psykiatrin. Så man styrde faktiskt den här implementeringen mot en huvudman istället för att kanske göra som man skulle göra för att ha en hög programtröhet, styra den mot den andra huvudmannen istället. Olika styrningsstrategier spelar roll. Det spelar förstås roll hur kommunerna väljer att ta emot alla de här initiativen från staten. Vi har ju som ni vet en helig princip om det kommunala självstyret som ger ett ganska stort handlingsutrymme till de lokala aktörerna. Och det spelar ju också roll för hur den här processen kommer att se ut. Det man också grovt kan säga när man tittar på sån här styrningsforskning som tittar på hur de här liksom, styrningsprocesserna ser ut så finns det en ganska tydlig omorientering de sista decennierna där man tycker sig se att det som förut väldigt mycket var sån här toppstyrning eller top-down-styrning från staten i väldigt hierarkiska nivåer allt mer har kommit att bli strategier av styrning där man mer styr via nätverk, man styr via samarbete, man styr via utvärdering ibland. Regeringen styr till exempel sån här priosatsning genom att man skriver ett jättelikt avtal med SKL som får ett oerhört stort mandat att faktiskt ansvara för en del av de här delsatsningarna i prio.
Och det är ett intressant sätt liksom att delegera ut ansvaret. Hela det här new public management-konceptet som ni vet, liksom att skapa en marknad av människovårdande arbete, är också en sån modell där man kan säga att staten mer indirekt styr. Alltså man lägger över ansvaret på ett antal aktörer som får konkurrera på en så kallad kvasimarknad, kan man säga, och att de får sköta det där ganska mycket självt. Man ger ramarna för det och så kan man gå in och kontrollera det lite grann, men rätt mycket av den här dynamiken, det ska få som ske utan inblandning från staten. Så där är såna här koncept som man har börjat bli ganska uppmärksamma på, och det är klart att det där spelar ju roll för liksom implementeringen i det här fallet av evidensbaserade metoder också. Järnkoll tycker jag är ett spännande projekt där man också har gett NSPH till exempel ett väldigt stort eget ansvar att driva en stor nationell attitydkampanj till exempel. För 20 år sedan tror jag inte det hade varit aktuellt. Då hade nog staten velat hålla i den här ett sånt här projekt rakt igenom. Och till sist, några utmaningar då. Om man nu ändå ska vara lite realist och säga att det är kanske ganska svårt ändå, va? Så himla enkelt är det inte alla gånger, va? Och implementera politik och metodik på det här området. Så det är klart att det handlar om den här mismatchen mellan de här paketerade metoderna som vi får till det här svenska sammanhanget. Vi måste hantera det här på något sätt. Vi måste på något vettigt sätt liksom översätta de här metoderna till svenska förhållanden. Inte minst för att få legitimitet för de här arbetssätten så här lokalt i era organisationer. Vi måste hantera de här ansvarsmässiga gråzonerna som finns. Men vem ska egentligen ha ansvar för alla de här familjeinterventionerna som är så effektiva? Vem ska egentligen leverera den här IPS-arbetscoachningen till exempel? Vem ska egentligen vara huvudman för ACT-team? Det finns en brist på utbildare och såna här champions eller purveyors eller vad kan kallas nationellt. Och det är klart, det blir väl bättre med tiden allt eftersom vi skapar erfarenheter av att faktiskt jobba med de här arbetssätten. Men just idag så är det en ganska stor brist på så här, experter. Min kollega Ulrika då, som ju är expert på IPS, hon skulle kunna åka runt hur mycket som helst. Och det finns ingen möjlighet att mätta den här munnen som vill ha stöd och råd kring den här specifika metodiken till exempel. Och sen den sista tycker jag punkten som jag skrivit upp, det är ju egentligen den här punkten som jag tycker är jättesvår. När man kommer ner till lokala sammanhang, man har levererat in en massa ny metodik, nya metoder i kommuner och landsting, och så sitter man där och måste fatta beslut att prioritera mellan verksamhet. För ni vet ju om att ska vi in med massa nytt så ska ju någonting ut på andra sidan. Vi kan ju inte bara bygga ut och bygga ut och bygga ut. Vi måste ju avveckla arbetssätt och avveckla verksamheter också. Och min erfarenhet är att det där är väldigt smärtsamt och väldigt svårt att sådär lägga ner verksamhet. Och jag ska inte heller som bara sådär från höften rekommendera att liksom lägg ner mer. Men det är klart att hela den här logiken bygger delvis på det. Att man måste någonstans försöka fundera på, ska man ersätta, man måste ju kanske, om man ska ersätta ett arbetssätt med annat så måste ju någonting alltså faktiskt avvecklas. Och då faller vi tillbaka på vilket synsätt vi har på hur vi vill att det här stödet till målgruppen ska se ut egentligen. Alltså i vilka former ska vi ge det här stödet, med vilka utgångspunkter. Idag så tror jag att vi har en ganska rejäl bredd, kan man säga, både när det gäller vilka, alltså på vilken mer attitydsmässig grund som våra verksamheter vilar. Vi har ett ganska stort spann där. Ja. Det där var kanske vad jag hade att säga då. Det norrländska inslaget.